fienden träffad. Vi slog rakt igenom pansaret. Fienden träffad. Vi slog rakt igenom pansaret. Fienden träffad. Träff! Genomslag! Rikoschett! Träff! God verkan! Verkan i målet. Vi slog igenom pansaret. Träff! Genomslag. Vi slog igenom pansaret. Utslaget. Nästa. Träff. Genomslag.
Träff! God verkan! Thank you.
pansaret. Bra verkan. Fienden förstörd. Bra träff.